en gäng från Kaliber här. Ja, stannar det. Vad heter du? Mattias Fjelle. Stiller i? Ledder Fitness. Första gången eller? Ja. Debutant, ja. Ja, stannar det. Nervös som bara fan? Ja, lite grann. Och stannar dieten gott då? Ja, det går fint egentligen. Lite hårt i sista uka, men det går bra. Gått ner många kilo? Nej, 5-6 bara. Ja, det är inte så illa då. Nej, lite grann. Förnöjd med formen? Ja, kommer så. Lite uppkavling nu, så blir det bra. Massa lycka till. Tack, tack. Vad är det med en kar som heter? Ja, Jens Jensen. Och du är atletik också? Stämmer. Debutant? Ja. Slår du an då? Ja, så tror du det. Jag har varit träningspartner i 2 år så. Det blir ju sån intern konkurrens då? Ja, det gör det. Det blir ju speciellt att konkurrera mot honom. Och sen ligger det an sån styrkemässigt i kinsen och dips och... Ganska lik egentligen. Han är lite bättre än mig i roing då. Så kanske lite bättre dips. Ja, det går lite upp i upp. Ja, då ska vi hålla ögonen på dig, du ska slå han. Ja. Ja, det är bra. Ja, det blir gøy. Det blir gøy artig. Massa lycka till. Ja, tack.